Hallå! Välkomna tillbaka! Tack för att ni klickar in på den här videon! Jag ska dricka min Doris-mugg här. Ha det bra. Mm, gott kaffe! Hoppas ni gillar den här serien än så länge. Det här är alltså UFOcraft säsong 2. Nu måste jag lägga mig, såg jag. Du ser på min kropp här. Så har jag en röstning med kugghjul och grejer. Det ser jättefån ut. Men det är kugghjul på armen och bröstet. Och med den här dräkten så kan jag dubbelhoppa. Hopp, hopp! Det är coolt. Så, jag har en liten ferry här som håller på att samla ihop potatis åt mig. Och jäklar vad potatis jag fått. Nice! Så det är liksom den första automationen jag har gjort här. Det jag vill göra idag har ingenting med automation att göra, men automat. Mat! Mat! Öl! Vin! Jag tänkte börja med att kolla in den här bonden som heter Winery. Där man tillverkar vin helt enkelt. Och även då Alcocraft där man gör öl. Och den här ölen är jättedålig att dricka. Precis som i riktiga livet. Så det är totalt onyttigt och onödigt. Men vi måste ha ett ställe att göra det här på. Jag funderar på om vi ska göra det här uppe på berget på något vis. Om vi typ ska bygga upp en trappa här kanske. Vi kanske måste platta ut det mer också. Det här trädet ska ju såklart vara kvar. Det är ju här man tillverkar alla ferries. Men vi skulle kunna göra någonting här nere kanske om det går. Jag hör att det bubblar här under. Är det lava här? Åh, oh, det var lava där! Oh, mamma mia! Kanske vi bara ska hälla ner lite vatten här då. Alltså gud, jag hade inte behövt ta mig så långt bort när jag skulle göra min portal där borta. Jag tog mig jättelångt bort för att hitta lava, men det behövde jag inte. Jag hade en jättestor pöl här ju. Kanske inte kommer bli så mycket plats över, jag vet inte. Vi kan göra ett litet hus i alla fall. Eller så kan vi göra det i källaren här. Jag kanske inte behövde göra det här överhuvudtaget, men nu har vi lite plats ifall... fallat. Men vi skulle kunna göra typ en liten källare här under. Typ att vi går ner här. En vinkällare. Varför tänkte jag inte på det? Här nere har jag ju mitt rum med kisterna. Som går upp med kablar till storage network. Men vi skulle ju bara kunna typ gräva ner oss här. Måste ut och hugga med träd tror jag. Huggeli hugg. Det här är stort tjockt träd. Och de här är ju vanligtvis jättejobbiga att få ner. Men med den här tree chopper modden så jäklar. 11 hugg. Sen är trädet helt nere. Jag behöver bara hugga här nere. Så. Är det vinbuskar jag ser här förresten? Det var det. Perfekt. Åh, vad är det för vin? Det är white grape. Vitt vin. Jo, man tackar. Ja, man tackar. Vadå drink every wine of Winery First Edition? Jag har inte druckit en jävla vin. Jag åt mat från grilled juicy meat. Va? Jättebuggigt. Men då skulle man kunna ha en dörr in hit egentligen. Så jag kan sätta in nya kister. Då kan jag bara gå in i vinkällan. Åh gud, alltså jag har så bra lösningar på det här. Innan så har jag liksom huggit ett hål här. Men nu kan jag bara... Wow. Very cool solution indeed. Och det här är den perfekta källardörren. Där! Vad fint! Alltså det blir asmysigt där. Här ska vi ha någon typ av lampa i tak också. Ja vadå, vi har ju de där lamporna. De sticker ju ut i och för sig. Man kanske kan sätta in det i taket så. Eller, oh, en stone lamp från Quark. Fast det är sten. Men hur ser den ut då? Lyser den bra eller? Den är jätteful, men den kanske lyser jättebra. Ja, man skulle kunna ha den i golvet kanske. Oh! Det här gjorde väl susen va? Det är bara att... Oh, vänta, man kan ha en slabb här. Vi skulle kunna sätta lampan där nere. Och sen köra slabb över. För då tror jag ska lysa fortfarande. Nej, det gjorde det inte. Ah. Man kan ha dem i väggen nu för sig. Så det är inte så jättefult. Alltså det är ju ful. Det är ett fult block. Det är inte vackert alls. Men de är praktiska. Man skulle kunna ha dem här i och för sig. För här lyser de ju upp ganska bra. Vi får se. Jag tar och gräver ut här i alla fall. Så vi får ett rum här. Och en grotta här. En grotta under mitt hus. Då måste vi lysa upp så det inte kommer någon monster. Oh, kol. Ja, det var en liten grotta. Det tog slut här. Så det var ingenting att ha egentligen. Men det var trevligt med lite extra kol. Nu ska vi upp och fortsätta bygga. Distraktioner, distraktioner. Överallt distraktioner. Men vad skönt. Då behöver jag egentligen inte gräva ut så jättemycket här. Utan det är redan hål som det är. Vi kan bara bygga golv och tak och sånt här. Och väggar såklart. Vi måste ha fyra väggar. Tänka mig att rummet får gå så här. Så, och så kommer man hålla på med vinet här inne. Wow, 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 wow! Superskelett utanför! Wow! Och en skunk! Aj då! Jäklar vad han sniprar mig! Jäklar vad jag håller på att dö! Ah! Mutantskelett! I mitt eget hem!
Nu jäkla, här ligger jag. Aj då! Mutant släpp in mig! Usch, vad äcklig den där var. Fy! Det där, Nej! Nej! Allt jag ville göra var ju vin! Och så kommer du och är ful! Upp på övervåningen och snipra sönder skelettet här. Där är du. Oh, jag hör dig. Där är du. Okej, sniper power! Och du har ju armborst för tusan. Gud vad du var stark. Aj! Ah! Jäkla superstark. Jag har ju guldäpple här i och för sig. Kan jag äta det kanske? Hallå där! Okej, den är snart död. Det är lugnt. Där ja! Fick jag något coolt. Jäkla mutantskelett. Helt sjukt. Mutant skeleton limb. Kan plocka upp dem här. Okej. Vad ska med det här till? Det ligger kroppsdelar överallt här ju. Inte så att jag kan bygga ihop en sån här eller? Oh my god. Är det här ett huvud? Hoho. Hurrar. aha. Mutant skeleton leggings. Okej, skor och allting här ju. Arms. Jag fick allt jag behövde för att göra hela rustningen va? Ribcage. Wow. Det hade jag inte alltid. Men skorna tar jag väl jättegärna va? Mutant skeleton boots. Nu ska vi se. 2 och 2. Ja, okej. Okay. Sure. Så nu har jag mutantsklett skor. Resten tycker jag var ganska bra här ändå. Jag har explosion resistance på mina steampunk leggings och den här också. Chestplate. Så de vill jag behålla. Sen vet jag inte hur man lagar den här eller hur gör man den? Guld. Jaha, det var inte så dyrt att göra. Det är bara massa guld och piston. Aha, så kan man ha helmet där också. Steampunk där. Uses steam jets to avoid fall damage. Nej, det är en asbra direkt. Jag har inte använt så mycket immersive armors. Den här var ju skitbra. Divine helmet. Can deflect a hit once in a minute. Jaha. Träkläder kan man göra också. Arrow blocking, explosion resistance. Ja, det är inte därför vi är här. Vi ska göra vin. Får inte glömma bort mitt uppdrag. Jag håller på att hugga träd. Det var det jag håller på med. Och så kommer det ett jävla skelett att hålla på. Hatar när skelett kommer att hålla på. Hatar inte ni också det när skelett kommer att hålla på bara? Skriv i kommentar om ni inte gillar när skelett kommer att hålla på bara. Räcker det här utrymmet? Kanske gör det. Jag tror det. Okej, okay, så det råkade bli en till ingång. vi har ju den här vinkällaringången här. Men vi har även en trappa upp här sen som går till den här sidan. Så det fick bli så. Det var lite coolt. Det var faktiskt lite coolt. Det här vet jag inte vad jag ska göra. Om jag bara ska täppa igen kanske med jord. Så här. Så kanske blir bra. Eller med sten kanske stigare. Vi får ta den en annan gång. Nu är jag ju så spänd på att se hur man gör det här vinet. För att vad jag har förstått det som, så ska man trampa på det. Det står: after harvesting your first grapes, you can either just eat them or put them into a pot and crush them by jumping and walking around it. Det är som man gör. Eller som man gjorde förut kanske. Men jag vet inte ifall det är så många vingårdar längre som trampar på sina druvor. Then you can extract grape juice by using empty wine bottles. Filled wine bottles can be refined in a barrel by using extra ingredients such as sweetberries, honey and so on. Jo men visst har jag sweetberries. Kanske vi borde börja odla. Titta, här har jag ju 2. Och vi planterar sådana här då. Går de och bone meala kanske? Så de växer upp snabbare, det borde vi gå va? Oh yeah! Nice! Vad heter de där då? Vi ska lägga dem i en pott. I en grapevine pott antar jag. Wood och slabs. Så där, 4 stycken. Vad ska vi göra här då? Det känns som att man vill ha hela den här väggen. Oh, finns det wine racks? Nej, ingen rack. Jo, men här. Det var här. Bottle storage. Det ska vara hela väggen fylld med här. Vad coolt! Det här är ju awesome. Åh, oh, så fint! Så otroligt vackert. Vi ska fylla upp hela till tak här. Vi ska ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så där. Och sen kan vi ha någonting på sidan, kanske. Kan sätta facklarna på sidan. Flaskor då? Det är, antar att det är... Precis, det är glasflaska. Aha! Måste vi hämta sand. Och smälta sand. Jag har 3 sand. Jag har i och för sig 23 glas. Så gör vi vinflaskor. Åh, vad snyggt! Som det är nu då, kan jag liksom bara lägga in dem här också, eller? Nej. Men tänk er sen när det är liksom fyllt med vin här nere. Så jäkla coolt. Nu ska vi stampa på grapes, tror jag. Grape, 13 stycken. Kan man hitta olika grapes, tror jag, va?
Precis, titta, det finns red grape, white, aha, det är olika smaker så också, ja. Heavy, need sunlight and coarse dirt or podzol nearby to grow. Ha! Vad fränt. White tiger grapes can be found in cold biomes. Ah, nej, men nu ska vi trampa. Så då säger vi då att vi trampar här. Då lägger vi dem i där. Och sen ska vi hoppa här, eller? Eller hur skulle man göra? Oh. Ah, så man kanske måste fylla upp hela så. Och sen trampa, eller? Nej. Welcome to Winery. Find your first grape. Ja. Ah. Där, ja. Jag var tvungen att ta bort min ring av slow falling. Då gick det. Så den måste vara fylld. Är den klar nu? Kan jag... Oh! Nice! Nu har jag white grape juice. Filled wine bottles can be refined in a barrel by using extra ingredients as a sweet. Ja, men det vill vi göra. Först ska jag gå ut och hämta mer grapes. Jag skulle kunna ha en vinodling här hemma också. Om jag tar med mig... För man kan äta dem där och få kärnorna. Så kan jag plantera det hemma hos mig istället. Om man bara fyller upp den där i alla fall. Så, och sen trampar vi. Och fyller upp flaskor. Nu har jag 4 stycken juiceflaskor där. Och vad man skulle ha, en barrel. Där, ja. Aging barrel eller crested barrel. Måste vara den här. Så. Aging barrel. Kan vi sätta här då? Åh, vad fin! Hur många får plats i den här då? Oh. Här är väl receptbok, va? Titta, ja, precis. Äppeljuice! Det är ju skitenkelt att göra också. Kan jag trampa ner äpplen i den där? Vi tar äpplen här då. Kan jag... Nej. Man kanske kan lägga in äpplen i den där i och för sig. Men det vi skulle göra var ju sweet berries i alla fall. Så lägger in vinet där. Med sweet berries. Ska man lägga in sweet... Aha. Behöver vi någonting här nere? Different sort of grape use in ingredients result in different wine. Ska vara en wine bottle där nere? En tom? Jaha! Och då ska den börja. Eller? Apple juice gör man med apple mash. Hur gör man där då? Apple press. Ho, ho, ho! Det vill vi göra också. Så, apple press. Sätter den bredvid här. Då ska vi pressa in äpplen i den där. Nu gör den det. Det är ingen animation på den, men den man står och pumpar liksom och mosar äpplena. Så kan jag liksom göra så här. Jag vill att den ska börja. Jag vet inte de rätta recepten bara. Det kanske är speciella recept, ja. Där kan jag göra äppeljuice i alla fall. Applejuice. Så. Nu har jag 2 äppeljuice. Är det gott eller? Det står inte hur mycket det ger. White grape juice. Jag kanske inte kan göra något med bara sweet berries. Det står att year of production 1. Så tar det 1 år? Hur räknas som ett år? Kommer vi inte vinna aldrig bli klart? Och varför kan jag inte bara lägga in white grape juice så här? Jag måste gjort något fel. Det verkar inte som att någon av mina flaskor finns med här. Eller? Red grape juice. Det här heter white grape juice. Och den finns inte med i något av recepten vad jag ser här. Det är bara sån. Instant health. Red taiga grape juice. Vi kan lägga in järn. Och så får vi någon sorts magnet. Magnetvin. Det funkar tydligen. White grape och magnet. Kör. Nu kör. Magnetic wine. Okej. Okay. Huvudsaken är att jag kan lägga in det på hyllorna tycker jag. Nej, det kan vi inte. Magnetic wine. Men hur, vad ska man med de här storage till då? Är det bara för vanliga bottles? För de här, wine bottle? Ja, det var en väldigt, väldigt märklig mod i alla fall. Jag fattar inte hur jag ska göra med det här. Man kan få en villager winemaker. Det kanske man borde göra. Han kanske kan jobba här nere. För jag har ju villagers här uppe, va? Jag ska ha en liten villager här. Där. Ska du jobba åt mig här och bli en vinmakare? Där, ja. Nice! Då vill han ha red grape. Nej, just det. Vi kan cycle trades här, ja. Här är white grape. Då får man emeralder. Det är rätt bra! Och vid nästa steg då? Just det, vi skulle äta de här, ja. Och då skulle man få seeds. Trodde jag. Du gick och la dig! Vill du ha en egen säng? Jag har ingen ull till dig. Sorry. Vi har string däremot. Det är bra. 1, 2, 3. Du kan få en egen säng här nere nämligen. Här kan du lyckas sova. Men du måste gå upp för min säng. Du får ta den där ner istället. Ja, det verkar ha växt upp 9 grapes i alla fall. Så om vi tradar med han en gång till, vad kommer vi få då? Hör det, gubbe? Ska vi gå in? Det är bra. Du satte dig i stolen där. Ja, men det är bra. Då får du sitta vid mitt skrivbord istället. Så. Aj då! Vad händer nu, va? What the hell? Det är en jäkla mutant-zombie utanför. Ja. Wine bottle kan man trada
För såna vill jag ju inte. Men gud, det där var ju jobbigt. Jag tror vi får avsluta här, för det är du. Den där zombien där utanför den, den är ju livsfarlig. Jag går ner i vinkällaren istället. Tack igen för att ni klickar på det här. Hoppas ni återkommer imorgon. Ta med upp videon ifall ni gillar det. Prenumerera ifall ni gillar mina videos också. Det kommer mer varje dag. Hej då!